Hej, jag heter Ludmilla Rosengren och jag är läkare och ordförande i Suicide Zero. Jag tycker att Gabriel Klint-projektet är otroligt angeläget och ett spännande och professionellt projekt. Amanda och de andra i gruppen har lagt ner ett otroligt arbete för att skapa en helhetsplattform för att kunna prata om de här viktiga frågorna om liv och död som skrämmer och fascinerar många, inte minst i tonåren. I tonåren är det många som mår dåligt och vi ser en ökande trend av det i Sverige. Och därför är det ännu viktigare att vi hittar nya möjligheter att hjälpa och stötta varandra. Jag hoppas verkligen att Gabriel Klint-projektet blir verklighet, för det behövs verkligen.